Hovet bekräftar, Håkon lämnar omedelbart, beslutet väcker frågor. Stor förvirring efter kronprins Håkons beslut. Norska kungafamiljen har inte haft det lätt senaste tiden. När kung Harald insjuknade under en semester till Malaysia, fick sonen kronprins Håkon hoppa in som regent. För några veckor sedan opererade Harald in en permanent pacemaker. Sedan operationen har han varit sjukskriven och återhämtat sig hemma på slottet i Oslo. Bakslaget i Norge. Tanken var att Harald skulle återgå till sina kungliga plikter den 8 april, men under torsdagen meddelade hovet att hans sjukskrivning förlängs till den 22 april. Hans majestät kungen är under rehabilitering efter sin sjukhusvistelse tidigare i vinter och behöver fortfarande mer tid för att återgå till arbetet. Kungen är därför sjukskriven i 2 nya veckor fram till måndagen den 22 april, skriver hovet i ett pressmeddelande. Förvirringen efter Håkons beslut. Samtidigt råder viss förvirring vem som nu är regent i Norge. Håkon har nämligen lämnat landet för ett besök i Litauen, vilket väckt frågor om vem som styr i hans frånvaro. Man skulle kunna anta att det då antingen är drottning Sonja eller kronprinsessan Mette-Marit som får axla regentrollen, men så är det inte, enligt hovets kommunikationschef Gori Ovstavarpe. Till skillnad från Danmark har Norge ingen lag om förvaltarskap. Enligt den norska grundlagen är det regeringen som styr landet om hans majestät kungen är sjuk och hans kungliga höghet kronprinsen befinner sig utomlands, säger han i en kommentar till danska Billedbladet.